Då är jag tillbaka i Nashville igen och den här gången så ska jag skriva låtar och framförallt leta låtar till vårt kommande album. När det kommer vet jag inte än, men redan nu börjar jag i alla fall jakten på en riktigt bra låt. Det är så lite roligt, när vi kom precis igår så var vi på Grand Ole Opry och kollade på konsert och då hände just det här. I'll forgive the session fees if you'll be the newest member of the Grand Ole Opry. Chris Young, som jag älskar, blev invald i country music, eller Grand Ole Opry-familjen. Jätteroligt. Nu när jag är i USA så är det så att jag dricker inte kaffe, men man måste ju ta sig dit man kommer. Så jag ska testa en crunchy bar och lite amerikansk kaffe. Så att, vi ses där. Vi ses sen.